Kom, gå dit, gå dit. Ja, okej. Okay. Sjunger. Oh my god. Var är de? Dennis Östlundh. Nej, och sen du är en av oss. Och sen. Ja. Vad står det ens? Hä? Vad står det? Det är 2-0 till Jönköping. Ja. Det är bra. Jönköping såklart. Nej! Ah, okay. Ich hab Bock. Hey.